Mitt namn är Janne, 28 år, bor i Norrtälje och arbetar som busschaufför. Jag brukar hälsa på alla passagerarna som stiger på. Man visar att det är jag som kör bussen. Jag finns där om du behöver mig. Och sedan så kör jag fram i god tid. Och det brukar passagerarna vara väldigt tacksamma för. För det kan ju vara rätt kallt ute. Det känns som att man är på en ny arbetsplats varje dag. Du träffar nya folk varje dag också. Många brukar hälsa mig tack för resan. Tack för skjutsen. Det känns som att de ger mig mer än vad jag ger dem. Med den lilla frasen så känner jag att de gör min dag. Det är inte jag som gör deras dag.